Fälten vajar så härligt mot mig. Ett ljud av ett paradis. Alltid en gräshoppas ljud. Vinden fick mitt leende att le. Träns mörka färger gav mig knoppar på huden. Och de gula fälten blev intakta med tiden. För varje steg jag tog närmast i hösten. En gräshoppas ljud spelade fridfullt in i det sista. Men plötsligt en dag så stod jag i en mark så brun att det blev ett hinder för mig. Jag gick sakta över fälten där det bruna dominerade, medan himlen löst med sina gråa nyanser. Med tunga steg gick jag på den allt mer blöta och fuktiga marken. Peanuts.